Ja. Och jag heter Tuva och som sagt är det här vårt gymnasieprojekt. Så att vi går i trean här på Törbraer musik och man har fått välja att göra lite olika saker och vi har valt att göra en konsert. Jättekul! Yes! Ja, men jag tänker att vi kör igång nästa låt som är Easy to Love. Thank you.
Stephen. Yes, nästa låt som vi ska köra handlar om att känna sig lite annorlunda. Och vi tänker att den passar in i vårt tema eftersom vi tycker att det är en väldigt viktig egenskap i en bra vänskapsrelation att man uppskattar varandras olikheter. Så nu så ska vi köra Såna som jag. Thank you.
kärleksrelation med är inte en självklarhet för alla. I Sverige känner sig nästan var fjärde person ensam och isolerad. Varje dag går många barn med en klump i magen för att man inte vet hur man ska leka med rasten. Ofrivillig ensamhet bland både unga och äldre har kommit att bli ett folkhälsoproblem i Sverige. Och forskning visar att ensamhet både leder till psykiska och fysiska sjukdomar. Detta är ett mönster som vi måste bryta. Och om alla är med och uppmärksammar mobbning, utanförskap och ensamhet kan vi tillsammans få ett stopp på detta. Med det här sagt så vill vi uppmana alla här att säga hej till den som ser ut att vara ensam i skolan. Hälsa på någon äldre släkting som du inte har träffat på ett tag. Fråga den personen som inte har så många att hänga med om den personen vill vara med. Ja, för att de här små gärningarna kan få betyda väldigt mycket för den som faktiskt är ensam eller känner sig mobbad, för att vi gör det här tillsammans. Och med det här så vill vi slå ett slag för att skänka lite pengar. Vi fick ändå komma hit gratis. Och då så finns det en organisation som ni säkert har hört som heter BRIS, och de jobbar ju för att barn ska kunna få vända sig till dem när de känner sig ensamma eller utanför eller bara mår dåligt generellt. Så att var jättegärna med och stötta deras arbete för att barn ska få en bra barndom helt enkelt och finare minnen till senare i livet. Yes, nu ska vi köra en liten med Nida Friend, och den handlar ju just om det att hur viktigt det är att ha en vän och någon att vända sig till när man har det svårt i livet. Thank you.
bandet ska få vila på. Och det är vår bästa tid nu. Vår bästa tid nu handlar om att man ska leva i nuet och ta vara på den tiden man lever i. Vår bästa tid är nu. Nu kör vi Carpe Diem. Så att de får rycka om här så att vi tar oss ut så snabbt som möjligt. Och ja, nu är det då sista låten. Och som ni kanske också har tänkt på så kan man ju inte ha så här, som ett sådana vänner utan att faktiskt köra låten Sanna.